Tack vare vår fjärde plats förra säsongen så kvalificerade vi oss för UEFA Europa Conference League, vilket betyder att vi måste förstärka truppen. Och med tanke på att trion Roan Geldhoff, Kevin Jomo samt Teofil Nikolas bara var på lån hos oss förra säsongen, så var vi tvungna att förstärka försvarspositionen. Och med lite cash i banken så kände jag att vi kunde ta in Filip Olsson från Östers IF, en riktigt bra svensk talang som bara är 20 år. Vi tar in honom för strax över 2 miljoner och han har redan tagit en startplats. Sen kollade vi lite utomlands i Moises Chavez som kommer från USA, som vi tar in på en helt free transfer. Och det är en spelare med otrolig potential som förhoppningsvis ska kunna bli riktigt bra för oss. Joakim Paulsson Lundell gick tillbaka till Helsingborg efter att sitt lån avslutades och han ville inte komma tillbaka på lån, vilket gjorde att vi fick vända oss till Lasse Gjärvik Lundeland för förstärkning. Och jag tycker att statsmässigt ser han ut som en fullgod ersättare till Paulsson Lundell. Men vi lyckas faktiskt värva Paulsson Lundell för 2 miljoner från Helsingborg, vilket gör att vi har nu har två väldigt bra anfallare. De sista två spelarna som vi har värvat är två riktiga framtidslöften. Den första är Evan Thompson som kommer från Asante Kotoko. Med bra mod, pace, avslut och bara 19 år så kommer nog kunna vara en riktigt bra spelare till oss. Och sist så tog vi in Fredrik Kjærstad som går in rakt på mittfältet. Inte riktigt lika ung, men 24 år, har fortfarande lite potential med speluppfattning 17, passningar 15, bollmottagningar 16 och beslut 16. Så är han en fantastisk spelare för oss tillsammans med Filippa Andersson på in i mittfältet. Och vi inledde Svenska Cupen gruppspelet för första gången som första sidare. Och det var våra två anfallare, Gjärvik Lundeland samt Paulsson Lundell, som säkrade segern för oss i den första matchen mot IK Sleipner, som var en lurig match men ett riktigt snyggt mål av Paulsson Lundell. Vi följde upp det med en 2-1 seger mot Bromma pojkarna som skulle bli riktigt dramatisk. Där Bromma-pojkarna kvitterar orättvist i 92 minuten. Och när jag trodde det skulle gå till övertid så lyckas vi i 93 minuten hitta fram Balvinsson till Dabo, som hittar in till Alexander Edlund och vinner matchen med 2-1. Vilket gjorde att vi relativt enkelt kunde säkra vårt avancemang från gruppspel för första gången någonsin med en 4-2 vinst mot IFK Lidingö. Väl där så fick vi en ganska trevlig lottning i kvartsfinalen mot Östers IF som ligger i Superettan. Men trots det så lyckades vi inte på alla våra, eller på väldigt, väldigt många försök vinna matchen. Utan det gick hela vägen till förlängning trots att vi i stora delar dominerade matchen. Och i 99 minuten så lyckas CC hitta in en hörna i bortre stolpen. Och därifrån kändes det väldigt, väldigt säkert, eftersom var det lite som en ketchup-effekt. Och vi lyckades faktiskt utöka matchen till 2-0 genom vår nu permanenta spelare Paulsson Lundell. Och matchen skulle även sluta 3-0 via mål av Pontus Darbo. Tyvärr skulle det bli tuffare då vi i semifinalen möter Djurgårdens IF. Och Price gör mål efter redan 10 minuter. Och trots att vi gör mål i 66 minuten, trots att vi tar den till förlängning matchen, så vinner vi matchen! Ja, lurade er! Balvinsson sätter straffen i 119 minuten och skickar IK Sleipner till sin första svenska cupenfinal på väldigt, väldigt länge i alla fall, otroligtvis någonsin. Och det är det vi ska se i dagens match. Men först måste jag bara berätta hur det har gått lite i Allsvenskan. Vi började Allsvenskan otroligt starkt. Först en 2-1 vinst mot Helsingborg där vi var kanske inte det bättre laget. Men ja, Joakim Paulsson Lundell avgjorde i 91 minuten och det kommer jag ta alla dagar i veckan. Sen förnedrade vi nyligen upplyttade IFK Göteborg med 6-0. Babu Cissé hattrick efter 54 minuter. Joakim Paulsson Lundell hattrick efter 65 minuter. Och ja, Göteborg fick åka hem till västkusten med svansen mellan benen. Och vi fortsatte med 4-0 mot IK Brage, där Paulsson Lundell fortsatte göra mål. Lundeland fick också göra mål. Och till och med vår nya Evans Thompson från Ghana fick göra sitt första mål för klubben. Och det var frid och fröjd. Men det är så FM är och kommer alltid vara fotbollmanager. När det går för bra så måste käftsmällen komma, och käftsmällen kom mot Halmstads BK som, de hade inte mycket spel, men de lyckas göra 2-0, och trots att vi sätter 2-1 i 63 minuten är det inte tillräckligt för oss att komma igen i den här matchen. Paulsson Lundell med målet.
men en förlust och första för säsongen. Och frågan alla IK Sleipner supporter hade vid den här tidpunkten var: kommer vi kunna studsa tillbaka? Och på en så tuff bortamatch borta mot Hammarby och Babu Cissé gör 1-0 efter bara halvtimmen spelad. Hammarby ska komma i kapp i matchen genom Omoroa. Men Kärstad hittar Degenäs ute på högerkanten som hittar in till lite kaos i boxen. Och Pontus Darbo gör 2-1 till IK Sleipner. Skulle vi kunna hålla det? Nej, det kommer vi tyvärr inte. Och det är en tveksam insats av Olsson i målet. Och det står 2-2 till inget lag. Och sen kommer Hammarby. Och det är... på kort tid de gör 2 mål och vinner matchen med 3. Trots att vi hade bättre XG, trots att vi ledde matchen 2 gånger, så lyckas vi tyvärr inte vinna den. Och till slut även förlorar vi den. Fun fact är att Hammarbys nya stadium heter Kennedy Stadium, efter namnad efter Kennedy Backar. Ja, ni vet vem jag menar. Och helt plötsligt var det lite oroligt i IK Sleipner-lägret då vi sedan mötte IF Bromma pojkarna på hemmaplan och släppte in ett mål efter 3 minuter. Men det visade sig faktiskt att spelet fanns fortfarande där. Vi var dominanta i matchen och kvitterade ganska direkt efter. Lundeland presenterade sig på riktigt, rundade målvakten för att sätta 2-1 i matchen. Och vi skulle inte stanna där, utan Deman ute på vänsterkanten in till lite kaos, men vinner tillbaka den, och Lundeland hattrick efter 52 minuter spelade. Och härifrån skulle vi väl inte kunna tappa det. Men lite slarv i backlinjen och ett bra avslut, så stod det helt plötsligt 3-2 fortfarande till oss. Och ja, lite där på ribban, men vi lyckas via Tellgren sätta 4-2. Och det skulle inte bli ett tapp denna gången också. Sen har det börjat gå lite småknackigt. Nej, det har varit tajt spelschema. Och matchen mot Sirius på hemmaplan är vi överlägsna i, 65% bollen av, men lyckas inte vinna matchen. Följer upp det med en god vinst över Mjällbys IF med 3-1, där Stormo och Lundeland stod för målen. Och lyckas även fiffla med oss 2-2 resultat mot Djurgårdens IF. Och det var inte jätterättvist, men inte heller jätteorättvist. Sen var det en riktig reality check mot Malmö FF inför den här svenska cupenfinalen, som är mot Malmö FF, när de vinner med 3-1. Och det är så överlägset det bara går att bli, trots att vi gjorde mål i första minuten redan efter 25 sekunder. Men vi studsar tillbaka som det lag vi är. Och mot topplaget Kalmar FF nickar Lundeland in 1-0 i 75:e minuten. Och vi vinner en tung, tung match precis innan Svenska Cupen-finalen. Och det är det vi ska spela i det här avsnittet. Hoppas ni är taggade. Let's go! Okej, laguppställningen har ni framför er till den här svenska cupenfinalen. Paulsson Lundell som striker, eftersom att vår andra striker som jag tappat namnet på nu är Lundeland, är lite trött. Balvinsson bakom såklart. Han har inte varit så jättebra form, men här får han chansen i en sån här match. Babu Cissé ute på kanten, också lite samma form på sista tiden, men jag tror ändå att han ska kunna steppa upp. Daniel Degernäs kom in på den här inviterade ytterrollen. Fredrik Kärstad och Filip Andersson mittfältet. Karim De Sutter som har accepterat en övergång till ett belgiskt lag, men när han är kvar hos oss till sommaren. Edvin Tellgren, Filip Olsson, Jelle Deman och Andreas Olsson i målet. Inga konstigheter där. Vi ser när Filip Andersson leder ut laget inför den här svenska cupfinalen, som kan vara en av de största matcherna på den här 15 säsongen långa serien. Och Malmö har en hörna direkt. Nickas bort. Kan vi kontra? Balvinsson, Kärstad, vi är långt ner i planen. Det är lång väg till Malmös mål. Men kom igen nu, visa någonting. Karim De Sutter, Degernäs blir av med bollen. Och vi har ju nyligen förlorat mot Malmö. Vi hade ingen chans i den matchen överhuvudtaget. Jag vill inte ändra taktiken bara för det. Men vi kommer ha det i åtanke 100%. Här kommer Abdullah Turan in till... Oh, vilken räddning! Oh, det ska vara ett bättre avslut där. Men det är också en bra räddning av Sebastian Olsson, som inte släpper den returen. Han heter väl inte ens Sebastian Olsson. Andreas Olsson, jag vet inte varför jag hela tiden säger Sebastian Olsson. Men det har varit en ganska jämn match än så länge. Bollen har varit ganska jämnt. Lika många skott ungefär, även om de har högre XG. Så jag är helt okej med den här matchstarten. Och här har vi ett tidigt inkast. Jelle Deman, tidigt i 23 minuter.
Olsson, Kärstad, kom igen då, hitta in bakom backlinjen. Balvinsson ut på vänsterkant, Balvinsson ut på vänsterkant. Gå förbi, han går förbi. Och han är fri med målvakten och kan inte sätta den mot Brolin. Men det är ett läge till oss oavsett. Det är en höjdpunkt direkt efter. Ut på fall, Desutter hänger inte med. Den nickas bort från Tellgren, men de får tillbaka den. Leolur som har en liten skada. Och Abdullah Turan som har varit farlig än så länge, skjuter det där skottet precis utanför. Men en ganska jämn match. Lägen åt lite båda hållen, även om Malmö såklart är det bättre laget. De har ett väldigt, väldigt bra lag. De ligger etta i ligan. Och ja, men de är på pappret bättre än oss. Men på pappret är på pappret. Och det står 0-0 i halvtid. Jag kommer säga det är dags för alla att ta i hårdhandskarna. Och sen kommer jag peka på alla och säga att jag tror på er. För det är vad man gör helt enkelt. Ska vi kolla lite vilka som spelar bra. Jag ser 6,4 på Jelle Deman. Vi har ju ändå Adrian Stormo lite mer offensiv. Oj, jag ska inte sätta in dig där. Men vi kommer faktiskt sätta in Stormo på vänsterbacken. Han har 2 stjärnor där, men han har varit bra faktiskt när han har fått chansen. Och Jelle Deman har faktiskt också accepterat en övergång till Brugge. Så han kommer gå i sommar dit också. Annat än det tror jag vi kommer hålla. Jag tycker alla resten av spelarna har varit helt okej i den här matchen. Så att jag tycker inte vi behöver få panik än, även om Malmö var det bättre laget. Okej, det är en frispark. Balvinsson precis vid straffområdes i linjen. Och det här är så nära. Och han är så bra på frispark. Och sätter han med en tredje mål för säsongen. Han har varit i dålig form. Han har varit okej i matchen. Men när det verkligen behövs så kliver han fram i 65 minuten, 25 minuter kvar av matchen. Och den är otagbar för målvakten. Vi leder med 1-0. Vad gör vi nu? Ja, vad gör vi nu? För de har ett läge bara 2 minuter efter. Ska de kvittera direkt? Det hade varit förkrossande. Vi vinner tillbaka den. Paulsson Lundell till Balvinsson. Och det är en bra kontring så vi får tillbaka den. Digernäs nu ute på högerkanten, kan han hitta in till Balvinsson i djupet, in till ingen, tillbaka till Digernäs. Och nu, nej, jag kommer inte klara det där. Jag var så säker på att det skulle vara läge till oss. Och här kommer Malmö istället på en kontring. Jorge, Brutvin, nej, Pesic till Trapicic och Ajari. Jag tror det är Taha Ajari från Malmö som de har värvat. Nej, det är det inte. Jo, som spelar falsk nia. Taha Ajari har de värvat från AIK. Han har varit helt okej. Den där skulle han ha satt bättre. Men 75 minuten. Och känslan säger ju att Malmö har ett mål i sig. Kochol Tiracciotsos. Kan du inte ha lite lättare namn? Abdullah Turan till Kochol som nickar över. Och de har inte varit kliniska i den här matchen. Kärstad ut in med Kennedy Moro. Kanske inte så defensivt byte ändå för att han kan inte tackla eller markera eller någonting. Men lite pigga ben på mittfältet oavsett. Tyckte Kärstad så lite trött ut. Och här kommer Malmö igen. Tira kommer jag kalla det. Men där vårt nyförvärv som har varit bäst i backlinjen i den här matchen. Olsson orsakar straff. Vem är det som går fram? Tirapicios. Andreas Olsson räddar i 78 minuten. Och Malmö har ju läge. Och nu måste man i alla fall fundera lite på att gå till någonting defensivare. Degenäs har inte varit bra. Så jag kommer dra ner både CC och Degenäs. CC är skadad, men jag har egentligen ingenting att sätta in där. Så han får fortsätta trots skadan. Ut med Degenäs, in med Evans Thompson som kommer komma in på högerkanten trots att han inte riktigt kan det. Försvarsmässigt vill jag egentligen inte ändra sig jättemycket, men jag kommer sätta in Moises Chavez på högerbacken för att få in även där lite piggare ben. Dra ner Stormo som en ytterback och sen gör vi Paulsson Lundell till en pressande forward samtidigt som vi istället tar in Lundeland. Och Balvinsson kommer vi också ta ut för att sätta in Pont. Nej, vi har inga fler byten. Då får det vara så här. Och ja, nu har vi gjort våra byten. Vi har gjort våra taktiska förändringar. Det är ungefär en kvart kvar skulle jag gissa av matchen. Och det kan eventuellt vara ett läge här när vi bara kommer ge bort bollen. Det här är riskabelt. CC, kan vi göra någonting av det, Moro? Eller är det bara för att vi gjorde ett byte? CC, det här är bra att spela tycker jag. CC, ut till Stormo ut på vänsterkanten. Vi har spelare i boxen. Balvinsson, in till Lundell. Men den rensas bort. Ska vi ha ett läge här? Jag tycker det är ett fint spel.
Vi värderar situationerna, men där är det offside och det var inget läge. 10 minuter kvar av ordinarie tid, sen kommer det rulla lite tilläggsminuter. Och jag vill inte ha några lägen. Chavez ute på högerkanten här, Filippa Andersson. Det känns som att vi kommer bli av med den, men än så länge vi har den. Moro, han har kreativiteten. Thompson som har pigga ben och modet. Skicka in den till Gervik Lundeland som gör 2-0 i den här svenska cupen-finalen. Och det är helt, helt otroligt. Vi håller på att göra det och bytena är fantastiska. Moro med den bollen till Thompson som tar ner den kyligt, vänder upp. Nej, vänder upp gör han inte, men så har han lite tur att Tess Håme inte får tag i bollen. Men Lundeland är påpassligt där. Och nu leder vi med 2-0 med inte många minuter kvar. Jag kommer gå defensivt. Nu parkerar vi bussen ordentligt. Oh my god, vi kommer göra det. Kom igen! Iko Sleipner, svenska cupenmästare. Säsong 15, första gången vi vinner i alla fall någonting faktiskt väsentligt. Och det är en otroligt stolt tränare. Det är en stolt klubb som äntligen har börjat ta steg inom den svenska toppfotbollen. Det kommer vara Filip Andersson som lyfter bucklan. Såklart det är brasilianen som gick till Hammarby. Men sen kom tillbaka till oss för att leda oss till svenska cupenfinalen. Och det är vackra scener. Till och med domarna står och applåderar. Hela gänget, jag och vilka jag nu har. Mikael Alexander. Och det är fantastiskt. Får vi se någon som jular? Kanske? Nej, inte det. Någon julning? Kom igen. Oj där. Kolla nummer 9 Lundeland. Jula lite. Och vi bara njuter av det här ögonblicket. Och det kommer allting för det här avsnittet. Kan vi bara snacka om. Jag såg ju vem som var man of the match tror jag. Olsson på 8,6 med den där räddade straffen som är ju helt fenomenal och matchavgörande, för hade de gjort ett mål där så hade det kunnat gå åt vilket håll som helst. Men jag hoppas att ni tyckte om det här avsnittet, det har varit lite annorlunda. Ni ser matcherna i helhet här de två första månaderna vi har spelat. Tabellmässigt ligger vi på en fjärde plats, bara 4 poäng efter Malmö, så titeln finns ju en chans på. Vi har haft ett ganska tufft spelschema nu, kommer släppa lite framöver. Men jag hoppas att ni är taggade på fortsättningen. Svenska cupen, guld, kom igen! Tack för mig, ha det jättebra!